en av Sveriges största städer, i en byggnad som få lägger märke till, finns en hemlighet. Hiss, trappor och stegar tar en långt ner i underjorden. Det här är en väldigt spännande och obeskrivlig plats. För så många helt okänd. Och långt där nere så finns någonting som väldigt få har fått uppleva. Bakom den massiva järndörren finns en av alla Sveriges hemligheter. Det är Sveriges vackraste stad, Norrköping. Och nu är jag i och för sig lite part i målet eftersom att jag har bott här i ett par år. Men det gör faktiskt den här historien än lite bättre. Jag har gått förbi här ungefär 1000 gånger, men jag har aldrig, inte ens i min vildaste fantasi, kunnat föreställa mig vad som finns här nere under mina fötter. Vi ska ta oss så nära jordens medelpunkt som man antagligen kan komma i en mellanstor svensk stad. Under den anspråkslösa och tråkiga tegelbyggnaden döljer sig avgrundsdjupa schakt, fuktig betong och längst ner en hemlighet. Men först historien om hur allt ledde fram till Sveriges märkligaste fiskeplats. Att vatten är en effektiv energikälla har man känt till länge. I och med det att man uppfinner generatorn och kommer underfund med hur man kan alstra ström exploderar utvecklingen och livet på jorden kommer aldrig mer bli detsamma. Från att redan ha varit en ledande textilindustristad växer sig Norrköping än större. Och på 1800-talet tillverkas där en stor del av hela landets tygproduktion. I över 100 år så har vi producerat elektrisk energi ifrån elkraftverk. Här mitt inne i Norrköpings stad. Det går åt mängder med energi till fabrikerna här. Och ett tag så ligger det så många som nästan 20 kraftverk på den här lilla sträckan mitt genom Norrköping. Men sen i mitten på 1900-talet så gör sig konkurrensen från utlandet mer påmind. Och fabrikerna tystnar en efter en. Och det enda som är kvar, det är egentligen vattnet som går genom stan. Och i slutet på 80-talet så sätter man igång ett gigantiskt mastodontprojekt här. Och vattnet vi ser här idag, det är nämligen bara 15% av den totala volym som flyter genom stan. Var går då resterande 85%? Kanske ni undrar nu. Kraften och rörelseenergin finns ju där i vattnet som rinner igenom Norrköpings stad. Man beslutar sig för att här bygger vi en ny modern kraftstation. Och man påbörjar ett gigantiskt byggprojekt och spränger sig ner i berget, spränger tunnlar och bygger en ny och fin kraftstation som kommer generera så mycket energi så det skulle kunna räcka till en mellanstor svensk stad vad det gäller hushållselen. En drygt 800 meter lång tunnel sprängs och grävs mitt under en stor del av stan.
I ena änden görs ett intag där vattnet leds in och i den andra änden av tunneln finns ett utlopp. I mitten sitter turbinen och det är den som ger energin. Och det är också där vi hittar Sveriges hemligaste fiskeställe. Bakom den här tegelfasaden så döljer sig en för många helt okänd vattenkraftstation. På markplan så har vi ett kontrollrum där man styr hela anläggningen. Allt sker automatiskt men även manuellt. Sen tar man sig ner genom en hiss eller genom ett trappschakt ner. Kommer ner i en gigantisk ekande sal. Nu har vi då kommit ner en bra bit i anläggningen och det här vi ser här, det är alltså toppen av turbinen skulle man kunna säga. Fallhöjden alltså från det vattnet kommer in till utloppet är hela 18 meter i nivåskillnad. Och det gör ju att de här otroliga mängderna vatten som forsar här nere kommer med en otrolig fart. Och vad skulle då hända om någonting gick sönder här, om turbinen skulle gå sönder, om tunneln skulle rasa eller något sånt? Då skulle ju vattnet alltså riskera och i princip svämma över hela Norrköpings innerstad. Det finns en rad olika säkerhetssystem både i kraftstationen och runt omkring kraftstationen som ska förhindra att olyckor med vattnet sker. Skulle stationen slå stopp, då åker det ner två gigantiska luckor och stoppar upp vattenmassan, men samtidigt öppnar en förbiledningslucka och för den här enorma vattenmängden förbi turbinen. Skulle den strejka, då finns det massa olika luckor runt omkring stan som öppnar upp och för den här vattenmängden genom staden. Ännu längre ner här nu så ska det finnas en port, en dörr som leder in i tunneln som gör då att man kan göra service på bland annat turbinen och kontrollera att tunneln är som den ska vara. Och då stänger man alltså av vattenflödet med en stor port. Och när man väl har gjort det och fått ut vattnet som finns kvar i hålrummet så ska det enligt uppgift finnas en hel del fisk kvar på botten. Nu är det ju faktiskt så här att en gång om året så gör man ju det årliga underhållet och då tar man och leder bort vattnet förbi kraftstationen och så kommer man då in i de här utrymmena som annars är vattenfyllda och så kan man ta och se över allt så att allt är som det ska och göra underhåll. Då är det alltså helt ner till stan. Just nu, det är precis ovanför turbinen. Men det hemliga fiskrummet, det ligger under den. Så vi ska bra mycket djupare ner här nu. Jag tycker för egen del att det är otroligt spännande att få vara med om sådana här serviceunderhåll. Och framförallt när man öppnar upp de här luckorna som man väldigt sällan öppnar. Thank you.
kommer man in i som ett mörkt, fuktigt rum och man hör att det ekar. Och så har man med sig sina 24 volts lampor och lyser kring där inne då, och ser underdelen av själva turbinen då, och ser de här turbinbladerna där inne. Och det är nästan som att vara inne i en tropisk djungel. Jag tycker det är fascinerande att se tillbaka genom århundraden hur människor har kunnat utvinna rörelseenergi ur det här strömmande vattnet. Och när jag går i mitt jobb och skruvar och tänker tillbaka på att så här har ju säkert någon gjort precis likadant för 100 år sedan. Det tycker jag är mäktigt. Det är som att känna historien på något obeskrivligt sätt. Nu ska vi hjälpa de här fiskarna upp och i vattnet igen. Snart kommer turbinen återsättas igång och det dröjer ett år innan vi kan fiska igen.